Tjolupa och välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Ja, i dagens video tänker jag ska spela in en liten grattishälsa till en person som heter Hjälmen. Jag hoppas att du tar namnet rätt. Hjälmen. Grattis på dig, kingen. Hoppas allt är bra med dig och att du mår bra. Och att du får en fantastiskt trevlig, underbar födelsedag. Massa hjärtan till dig. Ha en bra dag, kungen, på dig. Vi ses i nästa video. Ciao, ciao.